Jag har här ett litet laxyngel som väger 20 gram och som växer med 2,5 gram per vecka. Och jag ska ställa upp ett uttryck som beskriver ynglets vikt i gram efter då x antal veckor. Så A-uppgiften då. Då kan jag börja med det den väger här då från början, 20 gram. Och så sen ska jag lägga till någonting och så sen ska jag lägga till 2,5 gram varje vecka. Så då tar jag 2,5 och multiplicerar det med antalet veckor sådär. Och i uppgiften B då ska jag undersöka hur många veckor det tar innan ynglet har fördubblat sin vikt. Så fördubbla vikten. Sådär. Och då kan man lösa det här på flera olika sätt. Ett, version 1, det är något som kallas prövning. Sådär. Och då sätter jag upp 20 plus 2,5. Och så sen så låter jag x till exempel vara 4. Så då stoppar jag in en 4 här. Så får jag 20 plus 2,5 gånger 4. 2,5 gånger 4, det är 10. Så det här är då 20 plus 10. Det här är lika med 30 gram. Och nu ser jag ju det att på 4 veckor så har det här ynglet då ökat 10 gram i vikt från 20 gram till 30 gram. Så då borde ju x lika med 8 ge en ökning upp till 40 gram. Men för att man ska visa då hur man gör den här prövningen så kan jag ju då låta x vara 6 så att jag räknar en gång extra här då. Så. Och då får jag 20 adderat med 15. 6 gånger 2,5 är ju 15. Så då får jag här 35 gram. Och så sen så låter jag köra x lika med 8. 20 plus 2,5 gånger 8 är lika med då 40 gram. Alltså vi kan skriva på samma sätt. 20 plus 20 lika med 40 gram. Så där. Så svar. Det tar 8 veckor. Så där. Version 2, det är att göra en ekvation, och ekvationer det kommer vi att jobba med lite längre fram i det här kapitlet, och ni har jobbat med det på högstadiet. Så då tar jag mitt uttryck och sätter då 20 adderat med 2,5x och så sätter jag det lika med 40 där. Och då får jag ju inte ett uttryck utan då har jag ett likhetstecken och då har jag en ekvation. Och då kan jag lösa den här genom att då subtrahera 20 på båda sidor. Så får jag 2,5x är lika med 20. Och sen dividera med 2,5 så får jag att x är lika med 20 genom 2,5 som är lika med 8. Och då blir det svar. Det tar 8 veckor.